Nästa frågeställare är Sven-Olof Sällström, SD. Varsågod. Tack, fru talman. Jag vill ställa en fråga till arbetsmarknadsministern. Att regeringen tycker det är problematiskt med riksdagens inflytande över den demokratiska processen, det har ju inte minst decemberöverenskommelsen visat. Men jag vill ställa en fråga när det gäller riksdagens tillkännagivande. Vi kommer senare idag här beslut om ett tillkännagivande till arbetsmarknadsfrågor, och det gäller ett tillkännagivande om att återstarta en statlig utredning om arbetsförmedlingen som arbetsmarknadsministern har lagt ner. Direkt efter justeringen av detta betänkande så säger då Socialdemokraternas gruppledare i riksdagen att det här är ett betänkande, eller framförallt ett tillkännagivande som regeringen kan strunta i. Alltså strunta i riksdagens tillkännagivande. Och min fråga är mycket enkel till arbetsmarknadsministern. Anser regeringen och arbetsmarknadsministern att regeringen kan strunta i riksdagens tillkännagivande generellt sett? Och mer specifikt, avser regeringen och arbetsmarknadsministern att strunta i detta tillkännagivande? Tack. Arbetsmarknadsministern, varsågod. Fru talman, lite oklart vad frågeställaren egentligen är ute efter. Självklart är det min och regeringens uppfattning att det är riksdagens roll att hävda demokratin, och det är regeringen som har att följa de lagar och regler som riksdagen sätter upp. Så fungerar det parlamentariska systemet. Och självklart är det också så att om riksdagen beslutar om ett tillkännagivande så har regeringen att beakta det i sitt fortsatta arbete. Tack. Följdfråga, Sven-Olof Sällström, varsågod. Tack, fru talman. I det tillkännagivandet så uppmanas regeringen att återstarta den här statliga utredningen om arbetsförmedlingens funktionssätt i april. Och då förutsätter jag och tacka för svaret att ändå, om det nu är så att riksdagen och majoriteten i riksdagen fattar det beslutet efter mig, att den kommer att återstartas i april. Tack för svaret. Tack. Arbetsmarknadsministern, varsågod. Ja, fru talman, jag har inget mer att tillägga. Vi får se vilka beslut som riksdagen tar. Är det så att riksdagen gör tillkännagivanden till regeringen så har regeringen att beakta det i sitt fortsatta arbete. Tack.